Nu är det dags att rycka. Ja. Nu är det dags att rycka lin. Och vad ska vi tänka på då? Man kan tänka på att det finns olika stadier av mognad. På den här, så långt som de har kommit här, så är det ju grönmognadsstadiet. Man får fina fibrer i grönmognadsstadiet men inte lika mycket frön. Men om man torkar det i 14 dagar så finns det ju chans att fröna eftermognar och då får man lite mera frön. Ja. Men där du och jag står nu så är vi ju precis i kanten. Och i kanten så får de linstråna väldigt mycket luft och det gör att de gärna grenar sig. Och då när man rycker upp en sån här så kan man se på den att den är grenad så här. Och det här ger ju inte särskilt bra fiber. Eftersom linfibern ligger ytterst liksom, och inte inne i så förstår man ju att det inte är bra när det grenar sig på det här viset. Precis. För att då, det blir inga bra fibrer. Nej. De blir grova och lite tråkiga så det är därför vi samlar alla de här grova grena kantstråna i en egen bunt för sig. Om man tittar på, nu drar jag upp en och bara tittar på. Där ser man ju där ser man ju precis att då är det bara en enda och där fiber. Ser man, titta så bra man ser hur kort roten är. Ja. Det är ju nästan ingen rot alls på ingenting, den. Och ändå har den vuxit sig så hög. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Så att, men vi gör så nu att vi rycker de här kantstråna först och lägger dem för sig och sen rycker vi resten. Och sen tar vi de här fina. Ja, så tar vi de fina sen. Men det blir ju bra med fröer så det ja, det blir det ju. Så det blir ju väldigt bra att spara dem för sig. Ja. Så, nu är det snart en handsbredd faktiskt. Man rotjämnar de här handfull-måtten hela tiden och man trycker lite med handen och det är så enkelt att rotjämna. Och när man rycker så kan man ju redan i ryckningsstadiet se till så att det är jämnt. För detta följer med linet hela vägen ända fram till man har sin tåga. Ja. Ofta är man ju så himla ivrig så att man vill få allting gjort. Ja. Nej, men det är verkligen, man kan ju till och med visa om det är lite ojämnt så här. Att det är väldigt lätt att stöta ihop det liksom. Ja, det är jättebra. Ja. Men då när man rycker så tar man så mycket som man kan ha i handen. Och då upptäcker jag ju att det finns lite grenade strån här. Så. Och så trycker man till dem. Ta bort jord. Vad som är bra i den här lotten det är att allt ogräs är borta. Det finns inget ogräs här som vi behöver rensa nu när vi rycker. Tar du det? Nu har jag tagit kanske inte fullt så mycket som är i handen men en bra del. Och för att få upp det här nu så kan man föra linet lite åt olika håll och dra. För då släpper rötterna ur jorden och så får man lätt upp linet. Och man tar ganska långt ner mot roten. Då kan man slå av lite jord så man inte får med allting sånt. Och det är ju väldigt bra när man ska odla sitt lin att man kommer ihåg vad det är för sort. För att olika sorter har olika egenskaper. Ja. Elise verkar ju bli ett högt lin. Ja. Så. Och som inte vill lägga sig. Det finns... Hur är det? Har du en handfull? Ja, har jag nog en handfull faktiskt. Ja. Då knyter vi ihop det. Rotjämnat handfull. Och då har jag tagit några tunna strån som man knyter med. Man behöver inte alls använda snöre för det här är ju hur segt som helst med alla lintågel som ligger i det här. Och då brukar jag bara knyta ett varv till vi har en handfull till. Och då knyter vi ihop dem. Då knyter vi ihop dem. Två.
och så lägger vi dem i kors så, och så binder vi ihop det här och då kommer vi kunna hänga upp den här knippan sen för tork, så får den hänga i sådär 14 dagar. För då kan det eftermogna lite. Ja. Och det så. är angeläget därför att det kan vara svårt att få tag på linfrö. Spånadslinfrön. Alltså. Ja. Därför att det som är vanligast i vårt land idag, det är ju faktiskt oljelin. Ja. Och det kan man ju se stora odlingar av faktiskt här i Stockholms län. Mm. Och det är ju fantastiskt att komma och titta på det linet när det blommar på förallen. Ja. Det är ju så vackert så att man försöka gå i dillen här lite försiktigt. Så, och så hänger man upp det antingen så här över ett staket eller över en stör eller någonstans ett annat staket. Det finns ju alla de sorter. Så får det hänga så och torka. Och då hänger det väldigt bra. Det är intressant tycker jag att titta på hur de olika ser ut. Ja. Hur stora och grova de här rötterna är som har delat sig och hur det egentligen ska se ut. Ja.